Så ja, hörni. History has been made. Nykarleby Innovation Center is founded. Manigan är här. Devisen är future is better. Framtiden är bättre. Hjärtligt välkomna till den här kvällen. Skönt att man inte ens ser de sista här i hallen. Tervetuloa. Most heartily welcome. Ikväll kommer vi att prata främst svenska, en del engelska. Oikeastaan suomea ei juurikaan, kun meillä on yksi vieras Ruotsista, niin jos Kavlanin sofassa on sennen riksvensk, så då hänger han inte med om vi pratar finska. Det kan bli lite kinesiska, man vet inte var vi hamnar. Hjärtligt välkomna också alla journalister. Publiken, här har vi en catchbox. Man måste kasta långt idag för att få den ända fram. 20.00 blir det questions and answers. Sen får vem som helst av er ställa frågor. Visst var det en fin video? Eller va? Jo, en applåd till. Och visst är det fint att vara här. Jag pratade just med en av våra gäster ikväll, Peter Westerbacka. Och han sa att man märker nog att man är i Nykarleby för det är Komarov eller Topelius. Det är någon dera. Båda är stora i stan. Men nu blir man stolt över ungdomarna. Den 14.4, då träffades 7 ungdomar och de hade en idé. Att vi ska grunda något nytt som för gott med sig. Folk träffas, folk kommer samman. Folk sitter på nätet, men folk träffas också face to face. Henrik Detman, vår basketcoach. Alltid när han får en ny spelare i truppen så utgår han ifrån att det är en bättre spelare än vad han någonsin har haft. För hans devis är seuraava sukupolvi on aina parempi. Nästa generation är alltid bättre. The next generation is always a better one. Och när man tittar på den här videon, när man ser på den här tillställningen, hit har alltså till och med stobbarna hämtats. Allt är redo för en kväll som jag hoppas att blir sen också mingel och allt möjligt annat skönt och trevligt och gott till slut. Men innan vi presenterar själva laguppställningen för The Founding Seven av Nykarleby Innovation Center så mannen med kikaren måste ju få ordet. Ett brandtal ska vi få nu. Varsågod, stadsdirektör Mats Brandt, om innovation och företagsamhet i Nykarleby. Gott folk, det verkligt, känns verkligt bra att få hälsa några ord från Nykarleby stad vid den här tillställningen. Och för så här mycket folk, det känns verkligen jättebra. Jag hade tänkt säga några ord om värdet av idéer. Och var någonstans i Österbotten, Finland, kan man prata med så stor trovärdighet om värdet av idéer som i Nykarleby, som under Nykarlebyveckan? För hela den här traktens drivkraft och energi så pumpas
fram ur idéer och ur hjärtats lust för att föra saker och ting framåt. Jag funderar mycket på vad jag egentligen ville säga här idag, men jag fick en liten infallsvinkel då jag höll på och läste en artikel som här under semestermånaderna. Jag läste någonting intressant om finansvärlden. Standard & Poor's 500 aktieindexet, det här aktieindexet med över 500 börsnoterade bolag i, som handlas i USA. Det är så att traditionella branscher har börjat ha lite svårt att hantera det här värdet på det här på börsen. Försäkrarna, försäkringsbolagen har nämligen väldigt svårt att förhålla sig till det här att bara 16% av värde som finns i de här bolagen, bara 16% är fast i realtillgångar som fastigheter och maskiner och hela 86% är fast i immateriella tillgångar. Patent, humankapital, idéer, det som gör ett brand värdefullt. Det här är ingen nyhet alltså, och det är inte heller en överdrift att säga att idéer skapar värde. Men det vet vi även i författarnas stad att det är otroligt utmanande att hantera. Vi har en kick-off här idag. Hela Finland skulle faktiskt behöva en kickstart, och det gäller vårt förhållande till innovationer och innovationspolitiken. I det nya regeringsprogrammet så står det faktiskt mycket fina målsättningar om Finlands innovationspolitik. Man vill höja satsningarna på forskning, utveckling och innovationer till 4% av BNP. Man vill skapa världens bästa innovations- och försöksmiljö här. Man vill locka hit internationella experter och förstås vill man hålla dem kvar. Man. Vem är den någon som är man som ska göra någonting? Därför är jag väldigt glad för att få vara här idag där det finns en personer som är beredd att ta tag i saker och ting. Ett av de nya nyckelorden i regeringsprogrammet som man gärna marknadsför är ekosystem. Det är inte bara naturen och biologin som har ekosystem. Nu har också innovationspolitiken ett ekosystem. Och där är kontexten den att företagen, aktörerna, forskningsinstitutionerna och universiteten, allihopa är vi i ett ekosystem. Och där är nyckelorden öppenhet, samarbete, växelverkan, ett kontinuerligt lärande och en ständig anpassning till någonting nytt. Jag tycker att Nykarleby Innovation Center bär på väldigt många av de här nyckelorden som kännetecknas för ett ekosystem. Globalt så ser vi att ekosystem håller på att bli någonting väldigt dominerande. Det finns forskningsrapporter på det här som säger att det är väldigt förekommande hos de mest innovativa företagen i världen att man tänker i såna här termer. Google, Amazon, Apple, Microsoft, Samsung, Tesla, Adidas. Alla jobbar
på ett sätt för att utmana sig själva, utmana andra, ta fram nya produkter, tjänster och sätt att arbeta. Mycket av logiken i dagens samhälle så har ju ändrats av teknologin. Och vi ska ju vara så smarta idag. Allt vi har så är ju smart. Smarta mobiler, hushållsapparater, transportmedel, hela hem. Förhoppningsvis också de som bor där. Men hur ska man gå till väga för att få en tjänst eller någonting och bli smart? Och en av de här nycklarna till det är att du hela tiden måste söka samarbetspartners som kan hjälpa dig att förädla din produkt, din tjänst och få dit de element som gör det till en smart sak. Det behövs ett ekosystem. Och de här ekosystemen så de är inte heller begränsade till varken geografi, branscher eller sätt att arbeta. Utan de är väldigt internationella, branschöverskridande och flexibla. Jag tycker att Nykarleby Innovation Center svarar mot en väldigt social beställning. Det märkte man då man var med på det här första träffen. Unga företagare så behöver ett bollplank, de behöver stöd och de behöver nätverk och inte minst samarbetsmöjligheter. Det hoppas jag att vi ska diskutera här idag. Bygden, regionen, Österbotten behöver de här startup-företagen och impulser för att växa. Så jag är väldigt glad över NICs initiativ. Jag är väldigt glad över alla gäster som har hörsamma deras inbjudan för att de kom hit och diskutera. För att det visar att det finns någonting genuint här då det väcker ett sånt här intresse. Och jag är väldigt glad att vi har en sån här talrik publik som kommer för att diskutera, utveckla idéer och föra saker och ting framåt. Idéer har alltid betytt värde i Nykarleby. Titta på bakgrunden och ni vet allihopa vad det representerar. Vilken genomslagskraft och vilka värden som idéer kan ha. Jag hoppas att vi allihop så ska ha en riktigt intressant och givande kväll här ikväll och att det här blir startskottet på, ja, jag hoppas att det här blir startskottet och fröna till ett helt nytt ekosystem. Ett ekosystem där Nykarleby är starkt men där vi nätverkar med alla som vill nätverka med oss. Kaupungin puolesta haluan toivottaa teidät tervetulleeksi tähän tilaisuuteen. Tervetuloa ideoimaan, keskustelemaan ja kehittämään yhteistä kaupunkiamme. Välmött. Hoppas att vi ska ha en riktigt trevlig kväll här. Tack för det, Mats. Stadsdirektören i all ära, men nu tar vi laguppställningen med de stora stjärnorna. Öppenhet, samarbete, lärande, det tog du upp. 14.4 alltså. Då kom 7 ungdomar samman och de började fundera på att vad är 17 NIC? Det ska vi grunda. Nu är det grundat. Och här kommer de 7. Mina damer och herrar, hyvät naiset ja herrat,
ladies and gentlemen, nummer ett, Caroline Bertula. Nummer två, Jessica Kock. Nummer tre, Oskar Rudnäs. Nummer fyra, Frank Sandqvist. Nummer fem, Kristoffer Sirén. Nummer sex, August Strandberg. Och nummer sju, Simon Sundvik. Ja, hörni, NIC. En förstår jag, det är Nykabi. Men I, innovation, vad menar ni med det? Nå, hör du Kai, tänker vi på innovation, innovation. Vad är en innovation? Det är ju att man skapar någonting nytt. Och vad betyder det i praktiken? Man kan dela upp det i två saker. Man kommer på en idé och sedan så ska det genomföras. Och vi har sett att det är så tråkigt att det finns så mycket människor som sitter på jättemycket fina idéer som aldrig blir till verklighet. Och det är här som vi vill hjälpa med NIC, att de här människorna ska hitta varandra och att de tillsammans då ska kunna utbyta idéer, kunskaper, allt vad som man kan tänka sig. Och genom det så ska vi skapa innovationer. Det är ju härligt att du tog min stol. Men okej, okay. Du får sköta. Du sköter resten. Det är perfekt. Så blir det lite bättre. Men hör ni, center. Var är det? Var är nu Karleby Innovation Center? Jo, hör då Kai. Vi ska ju öppna en riktigt nyrenoverad och fin sån coworking space riktigt i centrala Nykabi. Och det här konceptet blir ju lite som ett gymmedlemskap egentligen. Man betalar en månatlig avgift och så slipper man in dygnet runt. Och det här, om du, Kai, om du istället för att ha Netflix, HBO och Spotify, så då kan du ha en NIC-medlemskap istället. Skulle det vara bättre? Jag måste väl börja fundera på det. Jaha, men idén då? Varifrån kom idén? 14.4, då satt ni, var det på Bastulavan? Nej, det här, no, jo, det här. Jo, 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 nu var det Bastulavan. Igår var det Bastulavanen. All bra idéer så börjar ju oftast i bastun. Och ja, så var jag faktiskt med den här då. Men han var inte vi, utan han var Frank. Och där, han var faktiskt på något som heter Startup Sauna i Helsingfors. Och än idag så funderar ju vi att vad händer riktigt i bastun. Det får ni aldrig veta nu. Men i alla fall så han kom tillbaka från Helsingfors hit till Nykabi. Och så tänkte han att nu måste vi nog hitta på något liknande här. Och det här, en av grundtankarna hans var just det att varför ska vi måste fara härifrån? Att inte måste vi fara till Helsingfors, Stockholm eller London eller vart som helst. Utan vill man vara innovativ och vill man det här lära sina nytt och typ starta upp ett företag, så kan man lika bra göra det här. Så det var som en av de här grundtankarna med. Och så skrev Frank en Facebookgrupp och fick jättebra respons. Och där måste jag säga att Kai hade lite fel på det första mötet, så var vi faktiskt fler än oss. Vi var 30 stycken var vi. Och efter det så blev det fler och fler möten och nu, 4 månader senare så sitter vi här. Mm. Med, ja, ganska jag undrar, hur många hundra? 500. Ja, och den här lappen ni fick så den kan man ju fylla i och får man då den här bättre Netflix-grejen. Eller hur är det? Ja, alltså man kan tänka sig ett produktivt Netflix. Bra. Hej, men är det här nu ett, NIC är det ett företag eller vad är det? Nej, det här är ju faktiskt så att det är en ideell förening. Och det betyder att den är allmännyttig och öppen för precis allihopa. Så det betyder ju företag, stor som små, och också privatpersoner som kanske har en idé och skulle kunna tänka sig att bli företagare. Tycker som jag? Ja, precis.
det här, men i och med att vi är en förening så behöver vi ju faktiskt all hjälp vi kan få. Både ekonomiskt och genom talkokraft. Så det här, vi tackar och tar emot all hjälp vi kan få. Och som du ser dig här på scen så har vi fått en del samarbetspartners som stöder vår vision i det här. Med mera ryms ju. Absolut, ja. Så fyll i lapparna och kom med. Nå, så har ni säkert någon sorts vision också. Jag måste berätta om ett möte med en herreman som hade en vision. 1996 i OS i Atlanta. Kommer ni ihåg den där, inte så gamla mannen, men han var ändå ganska dålig ren som tände OS-elden. Cassius Clay, Muhammad Ali. Helt rätt. Jag fick ställa en fråga åt honom. Och jag frågade av honom att Mr. Ali, what has been your vision in life? And he answered, it has always been dream big. Det stämmer ju ganska bra in på vår vision. Vi vill bygga en gemenskap bland företagen i Österbotten och Finland. Där de ska våga tänka stort. Och våga vara sig själv och göra sina egna vägar. Våga misslyckas. Våga misslyckas, ja. Men också inspirera ungdomar som kanske inte ännu har företag att ta steget till att bygga någonting som kanske större än vad de själv ska åstadkomma genom att samarbeta och arbeta i lag som vi gör i Österbotten. Mina damer och herrar, de var 30 men här är de 7. En stor applåd åt det här gänget. Nu är ju sen ännu hej frågan den att ger ni några intervjuer och journalister här eller måste man liksom ha beställt det redan i förra veckan? Kanske ni är. Ja. Fritt fram. Det där, borde vi nu ändå ta liksom ett foto av er? Ni vet så där som stubben brukar göra, men... Jo, det är ju inte bara vi som är NIC. Nej, det är ju det här gänget. Vi skulle ha en grupp med hela NIC. Så om jag skulle få ta ett foto hitåt så blir det riktigt sådär memorabelt. Jo, bra. CNN, hinner ni med? Bra. Trump ringde nog och frågade, men vi sa åt Fox News att tyvärr. Men CNN får vara här. Ja, bra. Nu är ni alla med sådär. Ja, där tog jag ett. Där tar jag ett till. Om inte jag har fått bra på de där trisa. Tack ska ni ha. Nu det här. Ta med den bara så får ni kasta omkring. Sådär. Nåja. Vi har en hel skock, eller inte en hel skock, men 6 stycken gäster som så småningom ska befolka soffan. Och vet ni att den första av dem så var på en sån lista dit inte svenska kungen har kommit. Dit inte Sauli Niinistö har kommit. Men han var där, det vill säga among the most influential 100 persons in the world. Det vill säga The Time Magazine har varje år en lista över världens 100 mest inflytelserika personer. Och vår första gäst var på den listan år 2011. Och det är något det. Mina damer och herrar, en varm applåd. Peter Vesterbacka!
det där, men i Nykabi är du bara trea på listan. Jag vet inte om det är Topelius Komarov Västerbacka eller Komarov Topelius Västerbacka, men du måste leva med det. Ja, det är helt okej. Hör du, vem är du egentligen? Jag menar, inflytelserika karar, de brukar ju ha slips och grejer och fina kostymer. Du travar omkring i den här röda. Ja. Var än du är. Ja. Kom du inte i Buckingham Palace med den också? Ja. Att det var bara, jag måste ha en vit skjorta och slips under. Att det var liksom specifikationen, måste ha det. Så jag kom nog in helt okej. Och det här, det var det här intressant som vi stod där sen. Där vi gjorde ett sånt tv-program och så här där med några andra. De var just att okej, att det här är ju sist, att det här är Buckingham Palace och så vidare. Jag har inte heller varit där tidigare, men jag sa att jag var just i det här Vita huset, har jag varit två gånger och så vidare, och kom också in med röd huppare där, att det var inte no problem. men det här. Sen var det ju lite svårt det här, där att vi hade den här Prince Andrew som vi gjorde det tv-programmet med, så var det ju väldigt tarkka, man borde ha sagt att you're Royal Highness och så vidare, så att det okej, att det är nu bara Andrew, att inte börja nu med en sån här fåneri. Det här gick helt bra, han var helt det här okej med det också. Och det här, men sen när jag skulle ut därifrån, så var det ju så här typisk brittisk stil att would it be okay if you exit together with those like camera guys? Det här ganska tarka, men det var ganska det här roligt, för sen fick jag gå där runda alla möjliga korridorer där i Buckingham Palace, och sen hittade vi ut där tjänstefolket går ut. Det var helt roligt, men att ja, alltså nu kommer man i allmänhet kommer med röd huppare in var som helst, att det brukar inte vara något problem, att britterna har lite sina egna grejer, men att överallt annars så är det ganska så där relaxed, att inte det nog. Men att ja, annars röda färgen, det här, så det är också det här Komarov-länken, att det här Komarov breakthrough var ju ässat. Precis, och är från Björneborg ursprungligen, så att där har vi en sån här liten det här länk, det här. Skulle du hellre vara en NHL-stjärna? Nej, inte egentligen det här. Att jag har gått Björneborgs svenska samskola som har världsrekord på det här antal NHL-spelare per studerande. No. Att det här Christian Ruuttu och det här Armia. Erik Haula. Precis. Så att det är helt okej att de sköter det där mycket bättre än jag. Att det här, det är helt okej. Så att det här inte något problem där. Men hur var det att komma till Nykabi nu? Hallen är full. Branttalet har du hört. Jo. De här ungdomarna, har du liksom din reaktion? Jo, jag har en del av min reaktion på Twitter förstås, så att det här, ni kan ju kolla där. Yes. Det allra viktigaste för mig, och jag twittade där just att hur jag vet att det här kommer att bli stor det här success story, det är att det här det lokala unga människor som gör det här, och sen support av hela liksom communityn här. Att det är samma när vi det här, vi kollar Slash, så kör det igång Slash det här med några kaverin då 2008, och då sa jag liksom, första Slash i Helsingfors var mindre publiken vad vi har här nu, vi hade kanske 300 människor på plats. Och då sa jag ju talla att Slash kommer att bli världens största, världens bästa startup-evenemang. Och det här, var det genast kom det ju då, vi var i Finland, så kom det genast. Ja. Men hej Peter, att what about Silicon Valley? Att hur kan vi liksom konkurrera, att de är ju helt överlägsna. Så konstaterar bara att okej, okay, att det här, jag börjar min karriär självverket, det här på det här första, eller ska vi säga det här startupen som körde igång hela Silicon Valley, att det här firman som Bill och Dave startade sitt garage i Silicon Valley, alltså, eller det som blev Silicon Valley, alltså Palo Alto, där i Kalifornien 1939, och det här jobbar där på det här HP, så det var Bill Hewlett och Dave Packard det här många år, så jag känner till Silicon Valley ganska bra, att jag då i tiden var där typ en gång i månaden, och det här det är de ställen där jag inte behöver liksom lita på Navigator eller något sånt, utan kan hitta helt okej. Okay. Där kan du säga, don't you know who I am? Men det här det är inte min stil. Anyways, då konstaterar bara det här då första Slash, att what about it, att det här, att jag känner till Silicon Valley, och det här orsaken till det här Slash
Varför Slash är Slash är att det att vi beslöt att inte göra som alla andra. Att alla andra startade ju då liksom alla möjliga, liksom att Silicon Valley of this, Silicon Valley of that, och alla ville vara Silicon Valley. Så vi gjorde så att vi körde Slash och körde fortsättningsvis november. Så det är kallt, det är mörkt och det är slask, det vill säga Slash, på marken. Så det är helt klart att det här är inte Silicon Valley. Det är bättre, och det är bättre för det är annorlunda. Och det här är liksom något som är väldigt, väldigt viktigt, att det är ju helt onödigt att försöka konkurrera med andra med liksom helt samma vapen, samma approach. Och det här, det är ju helt klassiskt att vi är bara 5 miljoner eller 5,5 här i Finland. Så att det här, det är liksom onödigt att försöka konkurrera med att göra samma, att det finns lite mera gäng i USA, ännu mera i det här Kina, Indien och så vidare, så att det här, istället för att försöka göra samma sak, så lönar sig göra annat och det här och göra annorlunda. Och det har jag alltid liksom trott på, det rödfärg fungerar, att det är före Rovio, efter Rovio och det här före tunnelbygge, efter tunnelbygge. Precis. Att det här, det måste alltid det här liksom tro på det man gör, och just jag alltid trott på att göra saker och ting annorlunda. Och alltid när man gör saker annorlunda så det är ofta bättre. Och det här och det är också kanske en sak just sen lite sparra det här Nykarleby Innovation Center också, att vad är bättre här, det vill säga vad är annorlunda. Och hitta liksom de här, att det är onödigt att försöka konkurrera med Startup Sauna till exempel, eller det här något annat med samma liksom grejer, utan då hitta liksom er grej och det här liksom köra med det. Och det är liksom så där att som med Slash nu, att alla vill komma till Slash, att de har då inbjudningar till alla möjliga evenemang i det här Silicon Valley och New York och i Peking och Shanghai och wherever, men alla vill komma till Slash, för Slash är annorlunda, de har hört att Slash är bättre, så alla vill komma dit. Och det är ju det man vill få till stånd alltid, att du skapar sån här så pass det här stor dragningskraft, att alla bara vill vara med, alla måste vara med. Att det är något som är viktigt. Det där, jag skulle så gärna prata kinesiska med dig, men jag i stort sett bara kan se. Tack, jo, tack. Minne också lite sådär att EDR, Beijing, Hua. Okay. Jag talar lite med det här Peking-dialekt, men att det här. Mm. Ja. Men what about languages? How important are they? Languages are like super important, so so I think that this is also one thing that we take for granted here in Finland, that of course everybody speaks English, but it's not like, of course, when you go to, say, China or India. I was actually on a 2.5-week trip, I just got back on Saturday, so I was a week and a half in China, and then I was in Vietnam for a week, and again, not obvious, not everybody speaks English. And also, I mentioned, actually, I didn't finish the story that was started earlier, but I was in a place called Suji, so it's like the sister city of Pori, Björneborg, like some weeks ago, and it's, okay, you've never heard of Suji, and it's happens to be the sock capital, so they make all the socks in like China, and they have like okay. Lots of factories, so it's like a lot. That's but a couple of pairs, yeah. Yes. But what was very interesting, I was meeting with the technical college and like the deputy mayor, and we're just like talking, and then they told me that, oh, we have this program, we are sending students to study in Australia. And, you know, they start here in Suji, they learn a bit better English, and then they go to Australia. And I said, but hey, you could, you know, like, why don't you, you know, do the same? Let's, you know, send the students to Finland. We have the best education on the planet, which in they Pori, know. In Pori too. Svenska Samskolan, obviously, and then we have the Satakunta University of Applied Sciences, and you know, similar to what you have, like Novia in Jakobstad and Vasa and so on. But anyway, but then I noticed that, you know, they all agreed that the best education on the planet and like all of that, but then they started like talking Chinese, and I was like, okay, like, what is the problem here? That why wouldn't you send people to Finland? It's much closer than Australia, and in Finland we actually, you know, we speak English that you actually understand, unlike Australia. And then it turned out that they were actually talking about exactly that hey, you know, we can't send people to Finland because we don't speak Finnish. So, you know, this is where we're at in many cases, that we take for granted that, of course, everybody, yeah, you know, understands that in Finland everybody speaks English. But even here they were like, oh, that we can't because, like, Finnish, can't speak it. And I think this is something that
is important. And also I think here now for the new Karleby Innovation Center that it's important to do stuff in English, because who cares if we're number one in New Karleby or even in like Finland? That's like okay, but you know, if you ask Leo Komarov if he thinks that, you know, like what is more valuable, winning the NHL or winning the Assam Liga, I think that the NHL thing is slightly like more appreciated and even more appreciated like than the KHL. So I think that this is again, it's important that we set the ambition higher, that we don't want to be number one in, of course we want to be number one in Finland, I mean that kind of like goes without saying, but we actually have to be number one in something globally. And I think that's something that's, again, language and languages are very important. So that's why I decided to learn a bit of Chinese back in 2016. But yeah, let's keep it in English or svenska. And suomeksi voidaan myös puhua, sekin käy. Det där, men klarar du skånska? Skånska? Ja, nej, jag tror inte jag klarar det. Det är alltid lite med vissa riksvenska dialekter också. Så där. Lite too much, men att det här. Skulle du klara en skånsk gäst på den här sidan? Jag menar, monne inte. Men monne inte skånska det här att vara inte från Närpes eller sånt. Jo, nä. Mina damer och herrar, gäst nummer två. En varm applåd. Konrad Bergström! Ekshore! Vi har hört om elbilar, men den här mannen lagar nu elbåtar. Tidigare hade du en hörlursbaby, men nu kör du med båtar, är det inte så? Precis, jag har alltid haft en stor passion för vatten, så jag kände att nu var tiden att göra någonting bra. Mm. Och jag har alltid gillat business, och kunde man kombinera de här två så blev det elbåtar. Men killen här, han bygger ju tunnel till Tallinn. Vad 17 gör man med båtar då? Ja, det kan ju vara en bra kombination. Ja, en backup, ja. Det kan ju bli tågstrejk, man vet aldrig. Nej, inte vår tunnel. Men hur ser du på det här nu, Karleby? Ja, men alltså, jag fick faktiskt tårar i ögonen. Jag grät lite. Jag hade hoppats att jag hade fått den hjälpen när jag var ung. Därför då ansågs entreprenörer som något... Ja, vid sidan av. Det var de stora industrialisterna, och entreprenör var ett fult ord faktiskt, och innovation var någonting som trycktes ner utav jantelagen. Så jag grät faktiskt en tår, och tack för att ni gör det här och vilken support ni har. Fantastiskt jobbat. Ja. Konrad, du var inte den enda som fick lite hålla tillbaka tårarna. Jantelagen. Tog Konrad i sin mun. Ja, i Finland har vi inte något sånt. Nej, jag tror det faktiskt att det inte... men jag pratade just här i veckoslutet med en hockeymålis som har spelat både i Kina, USA och Finland. Några räty. Ja, jag gissar nästan rätt. Och hon sa så här att alltid när du spelar i Finland så får du bara skäll. Alltid när du spelar i USA så säger de, oh, you're so great, you're so beautiful. Och när man spelar i Kina så gör ingenting något förrän någon säger att nu ska du göra den där ansträckningen som vi har kommit överens. Känner ni igen det här när nu jantelagen kom på tal? Men det där med Kina ännu det här så, och ishockey, så jag har varit på några ishockeymatcher i Kina, och det här ishockey är inte ännu så hemskt stor gren där, så det är det här... inte så förvånande om de inte reagerar så just mycket, för att det är det här att okej, vad händer nu? Att det här, kanske det blir mål och det här, så som förstår du. Men det här kan vara en del av det här. Men, men berömmer vi varann för lite i Finland och Sverige? Jag menar, de här ungdomarna är ju värd allt beröm. Han grät. Jag märkte också att du blev rörd av det här. Det här är liksom det här, jag hade just en det här
en amerikansk det här vän som själv verkar bor i Kina, han var här nu liksom några dagar och det här var här liksom bara då för sig själv var på några olika startup evenemang och träffa mycket folk och han hade bra analys just om det här att det här just att i Finland att ni säger inte så mycket och just det här att det är inte liksom några känslor och sen just det också som liksom för amerikaner är alltid svårt att det är helt okej att vara tyst om man inte har något att komma med att man behöver inte hela tiden liksom säga något. Att det är något som är väldigt, väldigt finst och det här och det är ju väldigt så där obekvämt och så här att han säger inte att det är något som är fel att liksom det och det här ska säga så att det när man känner till det här och just liksom vår kultur och liksom det här lite den här mentaliteten så är det helt okej. Men just sen när man kommer utanför Finland så är det ju liksom så här att de säger inte inga känslor, det är väldigt liksom och väldigt liksom mellanåt kan det vara ganska odiplomatiskt liksom att det är straight to the point att så här och inte nå det här desto mer liksom small talk. Men att det här det är klart alltså vi kan göra mycket bättre ifrån oss. Det är klart att man ska, om någon gör något bra så är det helt okej och det är helt bra att det här berömma och säga det. Att det här, det är klart vi kan göra bättre. Korrad, jag vet att du har inte alltid haft det så lätt heller. Det har varit schismer och det har blivit liksom stora bråk och sånt. I Finland är det åtminstone så, jag vet inte om det är i Sverige, att gör du konkurs så är det ju liksom nästa repe nästa, medan i USA, där kommer det i CV:n. He tried. Ja, men det är så, alltså man vet ju inte, en idé kan ju se väldigt bra ut på pappret, men man vet ju inte förrän hur man börjar och ofta, för mig har det varit att när man börjar så är misstagen det som leder fram till framgång. Så det gäller ju på något sätt, jag lever efter filosofin att testa så många saker som möjligt, vara extremt bred i början. Många i styrelsen har alltid sagt åt mig, var smal, du tänker för mycket och så här. Men jag har sett att det är en lägre risk om du går bred, men du måste ändå gå, alltså du kan inte gå och bygga olika distributionsnät till exempel, därför det blir för liksom brett. Men inom det distributionsnätet som är hörlurar kanske du ska göra högtalare, mobiltelefoner, batteriladdare och skal och så ser du vilken du får fart på. Jag ringer på dig nu. Ja, förresten. Svarar det är mamma. Nej. Vi måste tala högtalare senare. Jag har det här världens bästa högtalare. Vi kan tala har du det? Okej, så vet vi vem det var. Ja. Men vilket råd skulle ni ge åt de här 20 ungdomarna och de 30 och alla de här som kanske nu har skrivit på är med i NIC? Alltså det som är allra viktigast att göra saker och det är liksom det, för mig liksom just entreprenörskap och allt det här är egentligen bara fråga om att entreprenörer är personer som gör någonting och det är liksom något som vi behöver. Det var bra här tal där tidigare just att det Finland och Sverige och överallt i och sig så behöver ju mera entreprenörskap och det är ju inte liksom något som är begränsat till startups eller mindre företag utan det behövs i större företag och det behövs i det här hela liksom den här offentliga sektorn så behöver ju mera folk som vågar göra och vi måste se till då att vi har en sån omgivning där det är okej att göra saker och när du gör nya saker så händer det mera ofta än inte att det här du misslyckas och det är inte alltid det här går som planerat och det här vi måste ju se till att vi skapar en omgivning där det är okej att misslyckas, det är okej att göra nya grejer och det är ju just som du sa att det här att man lär sig genom att göra misstag och göra saker helt enkelt att det är liksom väldigt viktigt så egentligen viktigaste rådet är kanske just att göra saker och det som jag just då tar det här Rovio och Angry Birds och då när Niklas och Kim och Jarno som då grundade Rovio och de gjorde då efter att de vann en sån här speltävling som jag det här ordnade då när jag var på HP och där så kom den frågan att okej, vad ska vi nu göra? Så jag att okej, att ni ska göra, eller alltid som det här rådet, att man ska göra saker man tycker om att göra eller allra helst saker man älskar att göra.
och det här, sen började de med Rovio och gjorde några spel och så blev det Angry Birds. Och det här, det är liksom något som är viktigt att det här, om man då har något jobb och arbete som man inte arbetsplats som man inte upplever att man då älskar det man gör, så gör man fel saker och då är det allra bäst att hitta på något annat. Men att det är viktigt att det här faktiskt göra sådana saker som man älskar att göra. Ja, men jag tror att man måste hela tiden vara självkritisk och analysera vad man gör och liksom hela tiden försöka jobba på en ABC-plan. Samtidigt ta hjälp på de bitarna som inte gör företaget. Du har ju en produkt som du säljer som du måste liksom ha innovation i och ha ett säräget utbud eller så att du skapar efterfrågan. Ekonomin kanske du inte behöver, men du måste vara insatt i ekonomin. Därför klarar du inte av ekonomin så klarar du inte av att driva ett bolag. Därför ett bolag är någonting som ska gå med vinst, annars finns det en lag att du går i konkurs. Så det är lite som att vara fåraherde, men det finns ju bara 24 timmar på dygnet. Men du måste liksom få med alla fåren. Och det är väl där jag har varit duktig att liksom kunna sortera. Och folk kan vara tokiga på mig ibland att ja, men det här måste jag ha ett möte med. Jag skiter i det där jävla mötet. Det är helt oviktigt för det är hit vi ska. Medan de då kanske tycker att det är det viktigaste. Hur ska lönerna betalas imorgon? Ja, det kommer lösa sig. Det är inte förrän imorgon. Om jag går och jobbar där borta nu så kanske jag kan betala lönerna imorgon. Om jag inte gör det. Så. Och så du har ju money gun. Ja, exakt. Det är, tänk om man hade en sån. Det är till och med riktiga pengar. Ja. Men just om man tänker på det också, Peter, när då finska staten och så vidare lite tycker att nej, inte kan vi nu bygga tunnel och inte kan vi finansiera den. Då lär du dig kinesiska och så far du till Kina och pratar med dem och säger att kom och bygg. Mm. Precis. Är det så här enkelt? Ungefär inte var det mycket svårare att det här. Egentligen ungefär så det fungerar. Men sen är det just att okej, det är inte bara finska staten, vi har ju också estniska staten och vi har det här. Två regeringar, så det skulle vara enkelt om man skulle ha bara det här en regering och en offentlig sektor att jobba med, men att när man har två så är det här, och sen har vi lite EU-gäng också. Så det här, det här men att det är bra att man har något att göra, att det är inte det är ju alltid det här. Berätta ännu när du första gången då presenterade den här idén i Kina. Så, liksom. Jag måste fundera när första gången, alltså det här... Men alltså det är också en grej att inte det om man ser nu okay, det här tunnelprojektet, det är 15 miljarder euros och det här är ett stort projekt. Man talar om största det här infrastrukturprojektet i Europa nu för tillfället. Och det här, men inte det liksom nå sådär jättestort projekt om man ser liksom från kinesiskt perspektiv. Ja. Att det är liksom, no, inte kanske pikkujuttu, men det är normalt. Det är helt okej att fine. Och det var bra. Du kan alltid berätta den här storyn. Alltså vi har det här. Vi har som partners. Vi har Pöyry. Vi har det här AINS, alltså AI-ingenjörer och det här FIRA då i Finland. Och så har vi det här nu som senast är vi med det här CREC som är China Railway Engineering Company som råkar vara världens största byggföretag, att de har 300 000 anställda, 130 miljarder i omsättning och de är väl nå 57 på Fortune 500-listan. Och ändå är det så hemskt många som har hört om dem. Och det här, så var vi i Tallinn 8 januari det här året, vi träffade statsminister Ratas och sen det här dåvarande infrastrukturministern, det här Kadri Simson. Och vi hade då med den här CREC, president Chen som drar deras internationella business och så hade vi då våra det här eller del av våra det här finansiära Touchstone Capital Partners Kenny Song och så vidare och det här presentera projektet då tillsammans med det här vår A-ingenjör Pöyry och CREC alla de här och det här sen fråga den här Ratas alltså statsminister Ratas ekonomiska det här rådgivare frågade att okej, att det här att ni har som plan då att bygga den här tunneln och ha det här första tågen gå 24 december 2024. Att det låter ganska
ambitiöst. Och då svarade den här presidenten att okej, att bygga då 100 eller 103 kilometer för att vara exakt, att 103 kilometer tunnel, att och då ha allt färdigt det här i slutet av 24, att det är mycket ambitiös liksom tidtabell. Men å andra sidan så är det viktigt att komma ihåg att det här CRAC har byggt över 18 000 kilometer järnvägstunnel bara i Kina, så månne inte vi klarar av att bygga 100 kilometer till i den här tidtabellen. Så att det är alltid liksom viktigt att komma ihåg att vi förstås känns det liksom det här stort och det här obegripligt mellanåt liksom i Finland, okej, att 15 miljarder tunnel och så vidare. Men just det här att komma ihåg då att Kina, det är ganska stort och det här, man kan ju alltid multiplicera liksom finska befolkningen eller finska projekt med 250, så får vi Kina. Att det är bra att komma ihåg, och det finns 75 städer i Kina och mera folk än Finland, så att det är det här bra att liksom komma ihåg att det har lite perspektiv på det här. Och det här, det är liksom något som är väldigt, väldigt viktigt att komma ihåg att vi är ganska få här, och det här, därför det liksom just då är det svårt alltid att kalibrera liksom det här egna tänkande och liksom då komma ihåg att världen är lite större och det här, men det här tyckte jag var bara ett bra exempel liksom, att inte det är inte liksom no big deal att det här Kina, det är helt liksom att okej, att nu är det bara liksom att göra och inte det egentligen, jag jobbar nu 3 år eller lite över 3 år på det här tunnelprojektet och det går helt okej, men att där är liksom största utmaningen är just det här att inte har vi ju liksom nå support, att egentligen kanske mera motsatsen om man ser på liksom då det här regeringarna och offentliga sektorn och allt det här, att inte det så där att de liksom det här heja på det här att go, utan det är liksom mera tvärtom, men att och det var bra bara just med det här också, att det här, jag har tänkt på det sättet, men det var i Singapore just på finska ambassaden, det var någon tillställning, och så var det just någon som frågade att okej, att vem är det som då liksom på den här offentliga sidan, att vem är det som då supportar det här projektet, och det här då tänkte just egentligen att bra fråga, jag hade inte ens tänkt på det här, men att okej, att nu när du frågar så ingen det gör du bara lite mer det här roligt att jobba på det här. Hör du, Konrad, du har också förstorat din värld idag. Du har varit i Jeppo. Ja, alltså det var ju fantastiskt. Jag älskar ju produkter och deras koncept och produkt är ju fantastiskt fint. Jag kommer ihåg, jag lärde mig ett ordspråk när jag var liten, att bra verktyg gör halva jobbet, dåliga gör en tokig. Jag tror att det var Backo som hade den. Men den har verkligen suttit där när man har haft den där dåliga hammaren och det. Så att jag njöt varje sekund när jag var hos Mirka idag. Vi ska få Mirkas vd hit också, men före det tänkte jag faktiskt ta en Jeppo-brud bredvid dig. Cool. Det tycker jag också. Somessa.com. Mina damer och herrar, Johanna Tidström! Hej. Ja, det tycker jag. Du ska sen plocka en handmick där. Yes, så där. För visst gick det rätt det här, det är Jeppo. Absolut. Stämmer. Är det någon från Jeppo här? Ja. Är det någon från Jeppo här? Ja! Nå, bra! Yes! Åtminstone en. Så ni den här, en ni säger, jag tänkte i alla fall att det här mörkret här måste ju vara Jeppo säkert. Är det så? Jag känner mig hemma med det här nya logon. Det där, Johanna, vi har pratat idag här inför om att vara out of the comfort zone. Och att det de facto är någonting som en företagare bör vara, måste ju våga för att liksom få till stånd elbåtar eller Angry Birds eller något sånt. I'm all ears. Har du någon out of the comfort zone upplevelse? Jo, no, det kommer väl nästan dagligen när man är företagare. Det är ju ofta nog liksom
sällan som en rak sträcka från idé och vidare till, till genomförande, att det kommer många krokar som man måste liksom vara modig och fatta beslut och ta vidare, men också liksom i privata planen att man har utmaningar och utvecklas vidare med det. När jag var, hade tagit studenten här i Nykarleby, så efter det så var jag, tog jag ett mellanår och var i Spanien. Det var också lite out of comfort zone. Habla español? Sí, por supuesto. Och det var lite ovanligt kanske då till vara utomlands, som jag haft jättemycket nytta av hela tiden, att man har lärt sig mera språk och gått vidare. Och jag har lite som tes att det är roligt att utvecklas, att utmana sig själv. Så jag gör lite sådana där ovanliga saker. Att jag var nyligen också här i maj och hoppade fallskärm. Bara okay. För att checka lite hur det skulle vara att göra en sån grej. Hur var det? Ja, det var nog en mycket bra upplevelse. Okej. Och mycket annorlunda än vad jag trodde att det skulle vara. Okej. Att jag var en sån här spontan grej. Jag hade ett businessmöte och hade kollat på Instagram-profilen på den här andra gubben där. Han hoppade fallskärm. Och på slutet av mötet så sa jag åt honom att jag såg att du hoppade fallskärm. Att jag tycker att det ser intressant ut. Jag är lite intresserad av det där. Och han liksom tänd till, bara blänkte i hans ögon och sa att menar du det på riktigt? Att, är det sant? Att jag ska checka en länk åt dig. Att om en och en halv vecka så börjar en ny kurs här i Vasa på fallskärmshoppning. Att är du på riktigt intresserad? Jag skickar. Och då sa jag bara, ja, okej. Okay. Why not? Och sen så på den vägen gick det att jag sa att jag gör det så att det funkar, jag far på den där kursen och då är ju saken att det är ju att utmana sig själv och se vad som händer. Vad gick kursen ut på? Jag hade ju som inte kollat riktigt detaljerna på det, jag hade inte hunnit med det, så jag tog ju för givet att det var ett tandemhopp man skulle göra, men det var ju ett solohopp. Okej. Okay. Fyra kvällar kurs var det och faktiskt så själva kursen gick ju ut på allt som kan gå fel. Så det här blev en själva upplevelsen från den här kursen var inte så mycket själva det här hoppet och känslan när man liksom flyger eller liksom släpper greppet och flyger, utan riktigt blev för mig en mental berg- och dalbana. När på kvällarna när jag körde hem från kursen så bara tårarna bara rann från kinden. Jag funderar på livet, jag funderar på döden. Din jag begravning. På min begravning, vem skulle komma och vad skulle du säga? Och jag det här tänkt på min man och mina barn. Och helt klart, jag trodde ju aldrig att jag skulle dö, då skulle jag inte göra en sån sak. Men faktiskt var helt oväntad den här upplevelsen och tankarna. Jag skrev ju ett brev åt min man som jag lag under kudden ifall att och så här. Och vad jag kom ut från den här upplevelsen var absolut mycket modigare och ett perspektiv igen liksom på vad är viktigt i livet. Vilken berättelse, Konrad. Ja, det är härligt. Vad har Johanna lärt sig som företagare? Av det. Att det löser sig, man behöver inte vara rädd. Ibland måste man ta risker. Man brukar landa på fötterna. Jag har knäckt några koter, men annars har det gått bra. Så det är otroligt viktigt att våga. Våga så är hälften vunnet. Och som jag sa, för mig har det varit liksom att man har ju definitivt gjort fler misstag än saker rätt. Men för att hitta fram till den saken rätt måste du göra en massa misstag. Och det är den, liksom, gör man så som man alltid har gjort, då kommer du inte vidare, utan då får du ju samma resultat igen. Så att det är på något sätt en sak som man måste göra som företagare. Och jag gjorde ju, jag satsade ju allt, jag var ju kär i mitt bolag och vaknade upp en morgon med 5 miljoner svenska kronor, det var inte euro, men i privata skulder. Och det var ju
saker som jag hade skrivit på för företaget. Och jag förstod inte riktigt liksom skillnaden då mellan pengar företag och pengar privat, utan jag skrev på massa borgensförbindelser och allt vad det nu var. Och där kunde det ju ha blivit stopp liksom, när jag fick bo i en bil nu ser det ju betydligt bättre ut då, men efter att ha sålt av mitt bolag som var Sveriges snabbast växande bolag genom tiderna. Så då, men det var en period där jag lika gärna kunde ha hamnat åt ett helt annat håll, därför att jag var arbetslös då i flera månader. Jag kommer ihåg, jag fick ut 712 kronor på flera månader. Och det var inte för att jag inte hade haft lön, utan det var att jag fortfarande hade ett annat bolag och så att jag passade inte in i det sociala samhället. Men jag har betalat varenda krona i skatt och jag hoppas att det förändras, att vi kan ta mer risker. Därför när någon lyckas och någon går ut globalt, då blir det så extremt stort för samhället. Vi har ju gjort, Sound har ju gjort, liksom, och det är ju samma med Rovio, när man har tagit in andra investerare och sånt, så har det gjort hundratals personer miljonärer runt omkring dig. Så det där är ju en extrem pengamaskin i jämförelse med många andra businesses. Så entreprenörskap är någonting som behöver diskuteras politiskt och hur man supportar det. Därför det är per statistik, 9 av 10 nya bolag går i konkurs och lyckas inte. Och det är kanske ett utav 10 000 som blir den där raketen, men de väger ju upp hela failen. Och det är klart att det till mångt och mycket kanske på entreprenören, men det är också väldigt mycket med timing och tur och erfarenhet. Och jag brukar säga det, att ju mer jag tränar, ju fler saker jag har gjort, desto bättre går det. Och hade inte jag drivit bolag sedan jag var liksom 7-10 år, så hade jag ju aldrig liksom lyckats bygga Sound, där vi på 24 timmar gick ut i 22 länder och sålde 20 miljoner produkter fysiskt, alltså tillverkade, skeppade och sålde dem i 130 länder på 10 år. Gjort vinst från dag ett. Hade inte jag liksom gjort den konkursen, och hade inte jag fått de där frågorna och lärt mig den hårda vägen, vad är det jag behöver? Jag behöver en högmarginalprodukt som är skalbar globalt. Jag ska inte jobba som konsult, utan använder kineserna till att tillverka det, för då blir ingen flaskhals. Det var massa av de här frågorna som löste sig genom min konkurs. Så allting på något sätt hänger ihop. Det där, nu vi kom nämligen överens med Konrad här inför att hockey snackar vi inte i år. Nej. Men där är jag också liksom, där visar ju vilken teambuilding vad det gör. Det är inte liksom det som är bäst på pappret, utan har man det här som jag såg här idag på scenen, så kan det göra mycket större underverk än att ha de största stjärnorna. Och jag har ju alltid blivit så här bortsopad för att jag inte har gått i skolan och inte lärt mig så här, men jag har lärt mig på gatan. Nej, jag tänkte bara, jag tror det här med attityden är väldigt viktigt där, att hur man sen liksom går från tanke till handling, att det inte som stannar på tanke, och man vågar liksom ta det vidare. Och sen tror jag också ganska mycket vad man har för inställning till problem. Att jag tror att det är ganska sån här nyttigt synsätt att se problem som en möjlighet. För då har man liksom hittat någonting som man måste liksom jobba vidare med, och bara man har liksom den attityden att ja, men lite kanske optimist, kanske lite naiv kan hjälpa ibland. Att ja, men vi kör, vi testar, vi gör vidare, istället för att liksom finslipa för mycket och tänka att man ska ha det absolut bästa, för då kan det vara svårt att komma framåt. Ja. Jag tänkte bara när du tog upp det här att 9 företag av 10 misslyckas. Ja. Vår främsta hockeyspelare Teemu Selänne, som alltid ansågs vara så bra målskytt. Ja. När hans karriär tog slut, så 9 av 10 skott som han sköt gick inte i mål. Nej.
Men ändå ansågs han vara en gudabenådad målskytt. Ja. 9 av 10, inte i mål. Ja, det säger jag till mitt team när vi liksom... För det enda man kan vara säker på, det är att man har utmaningar. När du driver bolag, varje dag du vaknar upp så är det bara att lösa problem. Så om du inte gillar problem ska du inte bli entreprenör, därför det är precis det det handlar om. Och sen gäller det att lösa de här så långsiktigt som möjligt. Och ibland den största frustrationen är när du inte kan lösa dem långsiktigt, utan du måste bara komma vidare till nästa steg. Och där brukar jag säga till mitt team när vi liksom... slår huvudet i väggen, men kommer inte igenom, så säger jag bara, fortsätt att slå på mål, för det spelar ingen roll vilken målvakt det är, den kommer att gå in. Ju bara vi skjuter tillräckligt många skott, så är bara liksom den här stubborn är succé. Och det är ju helt klart att de skott man inte tar så går inte i mål. Ja. Det är helt garanterat. Det där var Wayne Gretzkys stora livsfilosofi. You miss 100% of the shots you never take. Ja. Det är ett man vet säkert. Ja. Mm-hmm. Så att det där. Skulle det vara dags att ta fram följande gäst? Absolut. Låter bra. Nämligen Mirkas vd, Stefan Sjöberg. Han är här. Han var inte med här när vi inmundiga allt möjligt gott. Då var det lite prat om när Peter öppnade här att hej, Kina, Kina. Alla företag borde ha några kopplingar till Kina. Har Mirka det? Jo, vi säljer en del i Kina. Vi har sett Kina som en stor marknad. Vi har ju all produktion i praktiken här i Finland. En liten del i Belgien och Italien, men det är export. Så det vi gör är att vi säljer eldrivna maskiner till Kina. Så att alla annan trafik går andra vägen, men vi gör dem här och säljer dem till Kina. Nu får du Peter ge ett gott råd åt Mirka, vet du. Så att också herr Sjöberg skulle vara bland de 100 most influential. Ja, precis. Ja, men alltså, ja, det är inte bara liksom, Kina utan då hela Asien. Och det som jag alltid säger att det här, vi har ju helt fantastiskt läge att Finland är närmaste granne till Kina, Indien, Japan och så vidare i Europa. Och vi har ju helt överlägsna förbindelser till alla de här. Att det är något som inte finns i Sverige, det finns inte liksom någon annanstans i Europa. Att vi har ju helt suveräna förbindelser. Och det här, det är liksom bra utgångsläge. Och sen det här har vi ju helt bra Kina-kunnande. Och det här, vi har ju också behandlat kinesiska turister bra. Sverige har ju vissa problem. men det här, men alltså det är något som är väldigt, väldigt viktigt liksom, just att det här, att vi har ju det här kunnande. Och just där också med att våga. Att vi har ju det här... i Finland, vi är inte liksom rädda att gå lite österut, att vi vet att vi har stor granne däremellan också, och det här, det är något som, just det här med att våga är viktigt, att det är inte liksom något att vara rädd för, att det är stor marknad, och det är liksom väldigt konkurrerat om vi tar Kina, men det här, det är lika för alla, och det här, det är helt klart att det, vi klarar oss helt bra som helst där, och det här, ja, det är egentligen inte det där, samma det här grejer som vi talade om här än tidigare, att det är bara att göra, inte det liksom något desto vidare. Ja, och jag tror också Kina, om man tänker på innovation och så vidare, så leder Kina nu för tiden i antal patent, i forskningsrön och så vidare. Det är länge sedan det var bara en verkstad för västvärlden. Absolut. Att hela satsningen där så är nu på innovation och teknologiutveckling, leder artificiell intelligens, absolut, betalningssystem, plattformsekonomi och så, absolut, vidare. Det här är också det som är väldigt, väldigt viktigt. Och vi hade det här ett ganska stort gäng det här från, talar om liksom finest Bay Area, vi bygger nu med liksom Helsingfors, Tallinn-tunnel och så vidare.
hade ett gäng det här i det här då Greater Bay Area, som är det här just Guangzhou, Shenzhen, Hongkong, Macao, som de fyra viktiga städerna där, och det är världens största liksom metropolområde, 70 miljoner människor. Om man tar bara Shenzhen, så de gör 80% av all världens elektronik så görs i Shenzhen. Men det, här, det som är intressant att jag hade just ett gäng september förra året när vi hade Slush i Shanghai, och det här hade några finska startups med, och så var jag besökte det här en så här kinesisk startup, 100 människor, Softbank, Grand China Capital har finansierat dem. Och de har hållit på nästan 10 år och tagit fram det här teknologin för sån här virtual fitting. Det vill säga att du kan det här utan att behöva pröva liksom, eller sätta på dig kläderna, så ser de på dig ren och helt liksom, fotokvalitet och så vidare. Och det är väldigt avancerad teknologi. Och det som var intressant att de hade byggt liksom, showroom för den här teknologin där deras kontor, och så hade vi de här finska startupperna. Många hade ju den här, och du har den här attityden, du har aldrig varit i Kina så där att hej, att du måste vara väldigt försiktig, att Chinese people will copy everything och så vidare, att de kopierar ju allt, och det här vi måste vara. Och sen såg de bara liksom just det här att wow, att de här är ju hur mycket före, många år före. Jag har aldrig sett liksom något sånt här utanför Kina. Och det här är liksom något som vi ser varje dag nu, att det här det är mycket kinesiska företag, och just det här företaget som gjort den här virtual fitting, Great Reality Technology, så de satte upp sitt utanför Kina högkvarter i Helsingfors. Och det är mycket med det här liksom, trade war och det här Huawei-fenomenet, att det är inte kanske så där jättehälsosamt för alla företag att vara från Kina. Det kan göra det lite svårare att det här sälja produkter. Så det finns mycket det här, eller en sån här trend att nu när det finns avancerad teknologi i Kina, så den här trenden har vänt. Att det är inte mer att teknologi var härifrån och från väst till Kina, utan tvärtom. Och det här är liksom något som vi måste vara liksom medvetna, vara liksom vakna. Och det här ta tag i det här, att det är något som är liksom väldigt viktigt, att det är inte så där att okej, att det här Kina kopierar allt och så vidare, att det är det här, de har ju plöjt in miljarder, och det är ju liksom större startup ekosystem i Kina än någon annanstans. Jag tror att det var förra året som de gick förbi USA, om man ser på liksom då investeringar liksom det här venture capital och så vidare, att det här igen, vi är väldigt nära geografiskt, så det gäller att liksom då vara vakna och liksom ta vara på de här möjligheterna. Johanna, Peter tog upp att våga. Du vågar göra konkurs och så vidare. Du vågar hoppa fallskärm. Finns det något speciellt här ändå i den här regionen? För att jag kommer själv från södra Finland, och varje gång jag besöker Nykarleby så blir jag lika paff över att här är så mycket folk. Man har allt möjligt på gång. Det är från resyrridning till Nykarleby Innovation Center och allt möjligt. Finns här något speciellt? Ja, kanske det finns ändå liksom den österbottniska företagsamheten, att man är liksom van att göra saker och att det händer. Det finns ett sån här väldigt populärt band från grannkommunen som heter Kai. Ser du? Ja. Och det här, jag tänker ofta på min bror när ett sån här en liten mening där i texten om landet, att så är så här, det händer inte mycket, men det var mycket gjort. Så jag tror att det är att man ska ha kanske lite tråkigt, det ska vara liksom lite utmaningar och så här, för det är en inspiration till att bli handlingskraftig, till bli företagsam, till ta saken i egna händer. Om allting är liksom serverat på ett silverfat och är liksom hobby efter annan eller programmet så framställt, så tror jag att det blir liksom en annan grej. Det blir lite betong, asfalt, barn och nej, jag vet inte. Men lite liksom den grejen, att det här företagsamheten kanske ligger i blodet på något sätt. Och jag tror också en jätteviktig sak som jag har växt upp med, så där bygemenskap och talkoandan, som är jättefin, som ändå kanske är svårare i större städer och kanske håller på och dör ut. Men mycket av företagande och komma vidare är ju faktiskt liksom hur man hjälper varandra, vad man har för nätverk, vad man har för mentorer, vad man själv ger tillbaka. Och här tror jag att liksom
en väldigt stark styrka som på något sätt liksom kommer mycket från där man bor också och drar en vidare. Så jag tror att det är en sak. Men sen så en annan dimension tror jag också kanske är här den här kuststräckan och man är liksom mer internationell. Man är, har Sverige att se på, man har internationellt engelska, man har kanske har flera språk i bakfickan. Min pappa har ett sådant här ordspråk att en flygande fågel får alltid någonting i munnen. Han brukar liksom säga det många gånger när han har varit lite stolt över mig kanske. Han säger inte mycket mer så här, men det uttrycket brukar jag få ibland. Och då känner jag att nu har jag gjort någonting bra. Vad jag har upplevt här, det är ju liksom den här yrkesstoltheten och att man, liksom, man vill vara nöjd över det man levererar. I Sverige så är det ju väldigt vanligt liksom att folk bara, ja, men du har fått det du sa, fast det var inte det vi kom överens om. Utan man liksom, och så skiter de i det. Och det har varit en väldigt stor skillnad. Nu har jag tillbringade ganska mycket år när jag byggde en mobiltelefon med Marshall. Och det var samma sak där, liksom, att de gav sig aldrig förrän de var klara. Och jag känner samma sak nu när jag har varit här tre gånger i området och håller på med båtarna, att det är en helt annan, dels kunskapen är väldigt hög, men sen också viljan att leverera en bra produkt. Det är den stora konkurrenskraften, och gör man en bra produkt så blir det billigare för mig i slutändan än att jag får skit som jag ska återkalla och göra. Ja, Stefan, viljan, hur skulle du beskriva den inom Mirka? Viljan är stark. Vi provar ju en massa olika grejer. Vi har haft förmånen att ha några väldigt bra innovationer som vi har lyckats ta till marknaden. Och jag tror att det är två delar av det. Det pratar vi ganska ofta om på Mirka också. Att en bra idé så är det bara en bra idé om den hålls bara i Jeppo. Men den innovation sen då man listar ut hela nätverket, distributionen och ända till kunden, så kunden får en nytta av det. Och för Mirka så har det bland annat hjälpt med de här nätprodukterna och den dammfria slipningen. Det tar 25 år för oss att bygga upp den marknadsposition vi har idag. Och det kom, innovationen kom mer av en slump, men förstod värde av det och lyckades sen systematiskt bygga upp distribution, teknisk försäljning och sånt. Och nu har vi en teknisk försäljning och distribution som är bäst i branschen. Så nu har vi väldigt lätt att ta ut nästa innovation och nästa innovation. Så att det tror jag är en viktig sak, man tänker det hela vägen till slut, som du pratade om distribution och kanalerna till marknad och så vidare. Det är då alla får nyttan av den fantastiska idén. Kan vi göra det 10 gånger större? Ursäkta? Kan vi göra det 10 gånger större? Ja, de kan det, de har produkten. Kan ni göra det? Precis, ja. Det är det som blir frågan, att hur får man skal för det? Hur får man det att också börja ge inkomster för att förbättra produkten, för att göra olika spin-offs på det, för att skapa lösningar? Det ska vi prata om på hotellet. Nej, jag skojar. Kanske poängen där att det som vi tycker jag måste göra mycket mer i Finland är just det här att okej, bra, men kan vi göra det 10 gånger större? Inte bara liksom fördubbla, men att liksom på riktigt fundera. Det gjorde vi alltid på Rovio, att varje gång att okej, bra, men 10 gånger, 100 gånger. Vad kan vi göra? Hur kan vi göra det utan att vi behöver det här 10 gånger mera folk? Och liksom designa det på det sättet att vi får den distributionen fungera. Och det är liksom något som, jag känner till Mirka tillräckligt bra, men det här att det är något som vi måste få mycket mera hunger i våra företag i största allmänhet, att vi är inte liksom nöjda med för lite. Det är en grej som vi måste liksom komma ifrån, att vi Finland har liksom mycket av det här att vi är nöjda med för lite. Att det här, sen när vi har en bra produkt, vi har världens bästa produkt, så då just att säga att okej, att great, men att då stor värld 10 gånger. Och det är just det som Muhammad Ali talade om när han hade sin vision, Dream Big.
Dream bigger, dream biggest. Men hej, vår femte gäst, tervetuloa, välkommen, founder, grundare av Twig the Code, Susanna Kyllönen, välkommen. You can sit here, and now we also change the language. Hey. Så att också Konrad hänger med. Ja, det är bra. För att annars skulle vi snacka finska. Ja, man kan ju alltid, det är aldrig för sent att lära sig. Nej, man vet ju aldrig. Finska är ju lätt. Ja. Hey, Susanna, what is Twig the Code? Okay, that is, Twig the Code was a beginning when I started it. It was a block, because I wanted to keep a block about my career change. So it started from there, and now it's like big community of females who want to start learning to code and make this career change that I did. And your career change was? I wanted to be a programmer. A programmer? Yes. Yeah. But? Okay, but I'm also learning to be a programmer at the moment, yeah, and I'm keeping this community together and hopefully make it much bigger. When you've now heard these four guests speak and the youngsters here, what's your reaction on Nykarleby Innovation Center? I think it's awesome, yeah. I think it's really great that what these people over here are doing. I definitely think that people need role models, like in every area, and in this sort of small town, I think this is amazing thing to do. Have you had a role model? No, I didn't, and that actually that is the main reason I wanted to like start to find these females that we can maybe someday be these role models. As you said, for like at the start, that the next generation will be better or something like that. The next generation is always better. And I hope that they do have like better role models in this area also, that they have, there's a lot of more like female coders, programmers, that the thing is that they are, because when I started, I only knew guys who were like sitting in basements with this hood on. And that is mainly there. I think people think that coder looks like that. That's the code. That's the code. But you cannot be female and look pretty cold, and cold pizza and warm Coke. And we still do have events when they only serve us pizza and beer. I'm trying to change that also. maybe something healthier. Susanna uses a lot the word female. If you think, I mean, all of you, what is there that really we can kind of get better, more, when we also get the world's females into all these kind of businesses in China, in all these countries where it's not working the way it is in the Scandinavian countries? Or But I would actually argue that in some of these places it's actually better. More females and better. China, India, Russia, exactly. They are way ahead of us when it comes to like gender equality. The communities have done that. There's much more women leaders in these countries than over here. So we can actually learn from those guys. But is that why they are kind of ahead of us, if you think of China? Yes, must be. I think that's the code. But this is very important, because I mean we have these beliefs that we are, and we are in many areas, we are like super good. I mean, I don't want to kind of like dismiss that. I mean, Finland, happiest nation, best education, all of that's a long list. But at the same time, you know, to be, you don't have to be good to be best.
So this is also one thing that there's always room to improve. And I think that one thing that if we look at the gender equality and like all of that, I don't think that we are doing particularly well in technology industry and like in many of our industries. And actually, like when I go to India, I see a lot more females in every like position and everywhere. And that's like for most of Asia is actually true. So I think we shouldn't always think that we are like so damn good in everything, that we can always improve and learn. Yeah, I believe a lot in diversity, that it's not only a gender issue, but a lot that you have not only hire people that is a clone of yourself, that you have the different people that make up the team, and that way you come further. So through my career, I've been in mostly male industries, in the energy sector, in building industry, and in facilities, in real estate. And I think always, many times, like the only female leader in these positions, but I've always made a good job, like any guy, kind of. And I think that's the point, that you might have seen it as a disadvantage, but you can turn it to an advantage, because maybe I had a different way of leadership, maybe I had a different way of leading meetings or so. So I kind of standed out of the crowd. And I think that comes to any team, independent are you female or a male, that you need someone to be different like you. In our new startup, I have a female founder. We're two females that founded this startup, Somessa.com. And we got a lot of attention to that, because it's not so usual in Finland to be a startup entrepreneur and being female and really have done a great job. We were determined to do an exit within 1 year of starting the company, and everybody told us that it's not possible. And it maybe even gave us more motivation that we will do it. We believe in this, really, that it's the right product at the right time. And we did it. Really proud about that. But we also hired people that was very different from us. As a team, we work very closely. Our distance from thought to doing things is very short. We have an idea the next day, or the next second we implement it, we go further. But we realized that that's not always good. We needed also to have people that are more strategic than we are, to be more structured than we are. So then we made a bigger team, also a big mentorship around us that could help us with our weaknesses. So I think it's really important to understand this, that you don't need to be the best, but it's very important to know yourself and know your limits, and then surround yourself with other people that can help you to get to the next steps then as a team together and supporting yourself. Susanna, have you had a lot of kind of, you're a blonde lady, why would you? Always, yeah. Always, yeah. Is it always? No. I think it's very important here. It's the right person for the right job. I brought in a chairwoman when we started our professional board with Sound Industries. I gave over the CEO role to, and she happened to be a girl, but it was not because it was a girl, it was because they were the best for the job. And maybe it's a bit old-fashioned that people don't see that, you know, that they look at genders for who's the one. We need a man or we need a woman, and that there is different jobs for different genders. But I think that is going away. Mm-hmm. But, you know, keep on finding the right person for the right job. And it will also be better for the person that you are getting, because it will be successful. Yeah, I definitely, okay, it's not definitely think that it's maybe harder for me, because I changed my career like older woman, and maybe, yeah, but maybe that is good. That is good, yeah, but that's more, why you will be, but I have had this, be successful. Yeah, but I have heard this older man to say to me, no, you cannot do that. No. I heard older woman say that to me.
Are we still talking about the same? But not, let's not go there now. Okay. Yeah. No, but I agree, but you know, that is what I mean with jantelagen. There is always people who don't believe, and those guys can fuck off, you know. You can and you will if you just go straight forward. No. But those people, they are the ones you shouldn't listen to. Hey. They can give you more strength when you get that. Yeah. Yes. Just turn not it around. Not at what, first. What I get really sad, but then you can turn it into... Exactly. Yeah, like you need to have to... Maybe you get more skin on the nose. It can be tough and a lot of emotions, but then eventually it will make you stronger and you'll take the next steps. Yeah. Hey, we have still one more place in the sofa. And, well, you know, I've had an easy life myself. I'm 56 years old. Peace, quiet, water. I haven't had to change my country. I haven't had to become a refugee. But we have a brilliant person as our sixth guest tonight. At the Market Square in Nykarleby, he made the longest falafel in Europe. Really? 75 meters. So the European champion, Nazir Ozaneh. Nazir is from Syria, and here he sits with us. How does it feel to be a European champion? It's working, yeah. Yep. Hello. Hello. You want to speak English, Swedish, Finnish? Yeah, English, okay. Because we don't speak Arabic, I'm so sorry. It's okay. I speak English, little bit Swedish and Arabic. But hey, hey, he made the Angry Birds, yes. He makes the eggshore boats, but the longest falafel in Europe. It's a crazy idea. It's not so easy. A little bit closer, Nazir. Actually, you know, I will talk a little bit about my history, yes, of course. Yes, do that. We are a small family. I have born in Syria, in Damascus. And I have educated to computer engineer in Damascus University. Then I have traveled to Dubai for about 7 years. I have worked there in Intel Middle East for international sales. And then when I have been back to Syria, I have get married. We are three brother and one sister, three engineer and one dental doctor, one lady in Egypt now. And then I have get married, then I have traveled to Egypt. Before traveling, I have opened my own company. It's a logistic company. It was the first company in Syria that it's like making delivery for all regions in Syria for very cheap money. It's not so much. And then when the war start, I cannot, of course, continue. Do I switch to Egypt there? I have worked in Egypt in Vodafone tower, networking towers, location, consulting for 3 years. Then I have get an offer through UNHCR to Finland. Actually, sorry, I don't know Finland, where is it? It was, so I have opened Google Map to just see the degrees and, but it was really nice. Then I have came here, I have learned Swedish in Credo. It was really nice school. And then after that, I have a study with Centuria also. There is one course also, Markanom.
Then I have drive the Brostugan Cafe 2 season. The third year here, I'm actually here. Maybe after 1 month, I will be 4 years in Finland. This year's Brostugan, I cannot take it because, or we cannot open it because there is bridge repairing. So I have took a small van and I have start to do culture, Syrian food culture, little bit. I have tried many times to find job. It's really difficult for you to destroy your experience, especially when you are in a new country. I have tried many times to send my CV for many companies in the region, but unfortunately there is no chance. I don't know why. Now this young people, they have experience at least 10 years, and let's see. There is two things that maybe I have think about. Maybe they are not trusting in Arabic experience. Even we have also Steve Jobs, Apple owner. He's from Syria, and I was in Dubai, very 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 update city. For 7 years. Okay, we will continue on falafel roll. Orbit. No, but this is a very good and very important story. Because this happens all the time in Finland, in Sweden. We have qualified, educated, really good people. And you end up driving buses, taxis, making falafels, although you're really, really educated. Of course, I should update myself always, but I cannot stay in the home and nothing. Of course, I should do something for Nikarlevi. At least this city that holding me, they content us, they like us, you know. At least you should do something for them. When I tried to make this idea, there is two reasons for this idea. First, I should give the Syrian culture what we are eating in Syria to Nikarlevi. Then we are a small city that I can they can eat from one rolle. It's like, you know, we are like one heart and we are eating from one rolle. So we success together, you understand me. And when I did this event, it was 29th of June, I think, I really surprised that there is so much people come and helpful, especially Nikarlevi Kultur Fritid. They stand hand to hand near of me. They was really very, very nice people. Of course, the idea came 2 o'clock after midnight. was it in the sauna? No, it's not in the sauna. And when I said to my wife, I have an idea, she said, oh, are you crazy? You go out, you sleep now. Please, I hear that all the time. Yeah, of course. So I have made about 1,600 falafel ball. It was not so easy. It was not so easy to make them. Of course. And he wants you to make, you know, it 10 times. Yeah. So that's 750 meters falafel. Yeah. From here to Jeppo. The longest it was in Göteborg in Sweden, it was 52 meters. The roll, it was about 72.32 centimeter here in Nikarlevi, and it's really record. But also the problem is the
ingredients are, it's not all of them available in Finland. You get my point. Yeah. So you should buy special bread. You should buy special chickpeas. You know there is special spices also. We have made so many, here we use this kitchen in Schönhallen, and we switch all items to the center, and we make the roll. It was about that time. It was maybe half an hour, and then it will finish all of it, and they eat it within also half an hour. Everything finished. It was really nice. Yeah. Om vi lite byter till svenska här emellan, så det som ju Nazir representerar här, det är faktiskt det här tillsammans. Och den där galna idén. Mm. Jag har en tjej från Syrien, utav mina 8 anställda så en från Syrien och en från Iran. Och de är fantastiska. Super, som robotar. Tack. Alltså. De är... Ja, men på riktigt, det är... och återigen, jag har anställt dem för att de var de bästa som jag kunde hitta i det, inte för vem de var. Och jag tror att det, för att samhället ska komma till nästa nivå, så är det så vi måste tänka, annars så kommer det bli en väldigt konstig politisk situation. Ja, alltså allihopa är, are we brave? Sen är det inget fel att göra falafel. Nej. Men det här är bara liksom, även om man är välutbildad, yes, så får man gärna. Men det var bara min poäng, ja. att han kommer till Finland som IT-ingenjör och får inte jobb. Ja, och det är ju dumt. Ja. Men jag tror här har vi liksom i Finland kanske så pass lite erfarenhet ännu, att vi måste göra liksom andra saker för att göra en integrering lättare. Att vi har ett energibolag i Vasa som har all intern kommunikation på engelska, oberoende om man finskspråkig eller svenskspråkig. Och är det 2 finskspråkiga som talar tillsammans, så ska e-mailen och sånt sändas på engelska i alla fall. Och då gör ju liksom en sån organisationskultur mycket lättare att för diversitet, för att få liksom mer mångfald i rekrytering och personal. Så att liksom såna enkla saker kanske måste göras för att man inte ska känna sig liksom väldigt obekväm. Ett modersmål är ett modersmål, men ändå, när jag talar finska och håller mina föreläsningar och sånt, så visst känner jag mig obekväm med det, men man måste liksom inte vara perfekt med det, men att förutsättningarna runt omkring det är liksom viktiga för att kunna komma vidare. Do you speak Chinese in China? No, my Chinese is not like good enough, but I can like follow a little bit. And but yeah, I think that it's at least that you make the effort to learn. Yeah, I think that's important. We've talked a lot about dreams here. Vad är Mirkas dröm and what is Nazirs dream? Vi börjar med Mirka. Det var svårt, för nu ska prata för hela företagets dröm. Ja, men eller så kör du din. Du kan köra din. Nej, vår vision är ju att vi ska fortsätta bygga upp den position vi har på marknaden och tänker att göra nu en ganska stor förändring. Så vi är mitt i digitalisering, vi är mitt i en transformation av affärsmodeller, stödverktyg, kompetensbehov och så vidare. Och det här språnget så måste lyckas helt enkelt, för att vi ska vara relevanta, konkurrenskraftiga och så vidare. Vi är ett högkostnadsland, vi har inga fördelar att göra våra produkter här, förutom kunskap, duktigt folk, vilja, envishet och så vidare. Vi har en annan utmaning också i regionen, att vi har inte egentligen mycket IT-kunskap, automationskunskap, robotikkunskap och sånt, för den industrin i Finland har funnits i antingen Helsingforstrakten, runt universiteten, i Uleåborg och sånt, så att alla automationsingenjörer, kodare och så vidare upp med händerna. Alltså det vi behöver här i regionen, för det är de kunskaperna som vi behöver i framtiden. Och då kan man fundera, vad har det att göra med sandpapper och slipmaskiner?
Det är mycket tjänster vi bygger. Det största investeringen vi gör just nu är kundupplevelse, kundreseplattformar, helt enkelt verktyg, plattformar för att sälja, marknadsföra. Det var en av de största investeringarna just nu. Susanna, what's the dream of Twig the Code? Biggest ever? we talked about this earlier, but I think the main dream at the moment is that we would like to have a company, software company, where there are mainly women coders. And earlier we speak about this, that who can also sing. Yeah, exactly. And they can also sing. But it came later on. Yeah, because otherwise it would be like too easy. So it's too easy to have more female coders. Yeah. So let's make it more tweak fun. Tweak the code, Flora code. Yes. Yeah. Something like that. Yeah. Nazir, what do you dream about? I think more than enough word to say that peace should be in the all world. This is what I dream till. No more. Yeah. It should be like this. It should be like this. Now we are 8 years in war in Syria, and I have seen myself how is the war is, how is they use the guns, how they are bombing in Syria. Maybe it's not good. It's not maybe, it's sure not good. We are human being and we should feel, we should stop chemical and we should stop guns and we should stop war in the whole world. We should live in peace, everybody. Like in equality. Yes, of course. We are in peace now. Yeah. Before we have the questions from the audience, ska vi skåla för NIC för att det där, är det inte lepovatten det här nu då? Häll upp där åt er nu så ska vi ta en riktigt redig skål här. Nu tar vi oss en riktig rackare. Ja, så är det. I can show you how to open. This is an old Finnish technology. Okay, thank you. It needed a female for this. Okay. Sen det där är NICs ungdomar och slänger bollen vart som helst. Ni får ställa frågor, men samtidigt som vi skålar så skulle jag faktiskt vilja ha en applåd. Inte bara åt de här sju härliga ungdomarna. Ah. Ser du, vad bra, härligt. Utan också åt våra gäster. Jättetrevligt att ni dök upp här idag. Och det där, all lycka och välgång för Nykarleby Innovation Center. Skål! Skål! Ni vet vad det betyder att skåla vatten i Kina, va? Ja, vad betyder det att skåla i vatten i Kina? Nej, inte vet jag. Jag har prövat på det. Vi hade ju en stor utmaning när vi byggde bolaget och gick så här från 3 miljoner till 125 på ett år. Och eftersom vi ska inspirera så kan jag dela med mig av en liten kinesisk story. Så jag visste att jag kunde bygga trender, jag visste att vi kunde komma ut i världen, att jag hade ett nätverk av distributörer och så. Så det största problemet, eftersom vi inte hade några pengar, var att vi var tvungna att få in supply chain. Och kineser, tvärt emot finnar då, litar inte på folk, allra helst om de är vita och kommer från västvärlden. Utan då gick in och tog alla våra pengar vi hade på kontot, köpte penthouset i Financial District. I Sverige satt vi i en källare där det så möglet bara trillade ner och det sprang så här stora råttor. Och det var liksom coolt i Sverige att sitta där som en startup. Medan i Kina så är det också problem med personalen. Att om någon betalar 50 öre mer i timmen dagen efter så sticker de på en gång. De kommer liksom inte tillbaks. Så jag visste att om vi kan bygga ett ställe där våra anställda är stolta,
och har en plats som våra leverantörer ser att vi har inte kommit hit för en kort stund och för att blåsa och få fyra containrar och sen så kommer vi inte tillbaka och betala räkningarna. Så investerade vi i det här penthouset. Och vi har över 70% av dem som vi anställde från första dagen kvar. Så det kan vara ett bra tips om man ska vara i Kina. Wow. Nu är klockan 20.00. Vi öppnar för questions and answers. Och sen får man ju mingla ännu. Och så är det nog jatkot också. Vet du vad jatkot är? Nej. Nej. Det är det där när man fortsätter kvällen. Ja. Mm. Ja, men nu vet på jag. På FAF. Finns det någon som vill ställa frågor? Så det där mikrofonbollen, den strittar iväg. Om det är någon som vill, kan eller vågar. Så språket är helt fritt. Man kan ju också förstås göra en arbetsansökan. Peter behöver tunnelbyggare. Man har spade så. Konrad. Ja, egen spade krävs. Ja. Tydligen. Eller borrmaskin. Eller borrmaskin. Konrad vill ha båtbyggare. Jaha. Okej, okay, I'm entering the floor. Good. We have talked quite a bit about modern technology and the way it will develop society. And I have thought quite a lot about artificial intelligence and digitalization. And I would like you guys to think a little bit about it. How will it change society and how will it change our lives? I'm thinking about artificial intelligence and the digital world. Artificial intelligence is the biggest threat. I think that we can fix climate change because Mother Earth is a good healing mother. But when it comes to artificial intelligence, when we're learning computers to behave as humans, it's very, very dangerous. I would say the breakthrough was, yeah, I know that we disagree, but at least now I got the question, so I'll tell you why. Yeah. The big difference is that the computers are working together and humans are working against each other. And you can see this in politicians, you can see this between the different countries, you can see this South and North Korea, you can see it in a lot of places. And I am at least very scared of it, because now they cracked the code that before 2016, the computers didn't think like a human, you had to tell them what to do. Now the computers have started to understand human behavior, and for me that is. Yeah, but I think that this is something that we need to kind of like set straight, like from beginning, that not all Hollywood movies are true, and you know what you've seen in Terminator is maybe not a very realistic like scenario for the future. I think that this is again like, you know, you have, you know, these people like Elon Musk and all of these guys running around saying that, oh, we're gonna hit this singularity and computers will be smarter than humans and like all of that. I mean, we're far, far, far away from that happening, if ever. I mean, right now there's all this hype around AI and machine learning and all of that, but computers are really like this one-trick ponies. So you can train computers on like image recognition as one example, and you know, you have a lot of these. You can train computers to recognize cancer, like tumors, better than humans, like from X-ray images. But then they will not that same algorithm will not recognize a cat from a dog. So the thing is that I think it's very bad when we have people running around saying that, oh, you know, like computers will become smarter than humans and it's like over and all of that stuff. It's science fiction.
It's not real. It's not happening anytime soon. But okay, that said, what is very important to realize is that machines already are much better than humans at many, many tasks. I mean, very like clearly defined tasks. Machines are already beating humans, and they will only get better. Okay, what we need to do for, you know, making the future better, and I really think that AI will kill a lot of jobs, but it will create even more new jobs. And that's like, we have a history of machines killing jobs for the last 600 years. I mean, like, for a long time, machines have been supposed to kill, like, everything. And I think that there's no reason to believe that, you know, AI and like other technologies would be any different. There will be more opportunities. But point is that we need to educate our young people for jobs that we don't know, that don't exist yet. So we're very lucky that we're in Finland. We have the best educational system on the planet. Our educational system doesn't kill creativity. It doesn't kill initiative. So we... I totally agree with that. Yeah. What I'm saying is that there is always some bad humans. And they can start to work with the computer. But that's my philosophy. Yeah, but the thing is, I'm just like, this is like fact. I mean, we're nowhere near computers being smart. There is a fact that you've seen some stupid things happen in politics. You see other things. You know that Facebook know you better than your girlfriend. Yes. So that part. Oh. But that's again, all technologies can be applied in many different ways, but still the point here is that we're nowhere near where computers will be smarter. That is, again, a very narrow use case. Facebook, okay, I rephrase. I totally agree that. This is the beginning to be like... Not, yeah. But there is bad humans that will use the computer power and they can, do bad things. This is like Finland and Sweden in ice hockey. At least you gotta win somewhere, right? Ja nyt Johanna lyö sisään. Well, I see this more on a from a different perspective, more on a hands-on situation, that digitalization is here and we need to adapt to it. I'm not looking maybe at that long-term strategy, whatever will happen then. We can speculate in that. We don't know how it will be, but it's most very important that we are aware and we are upfront, that we use technology, we use artificial intelligence in everything that we develop that can help us to work smarter, to take us the next steps and adapt around and react and act. If we do nothing, I think you have to do use that to be competitive today. So I totally agree. I think answering Stephen's questions there, it's a lot happening, and I think we need to keep our eyes open all the time and see the problems as opportunities. If we see that they're gonna take over everything here, then what can we do different? What do we need to learn? What kind of education programs do we need to do? How can we develop our own companies and our own products to take it step by step, to break it down practically? Just before next question, I 2 weeks ago I was in a discussion with the Finnish foreign minister Pekka Haavisto, and he said that artificial intelligence will be used in a good way in the wars coming up, because when robots are doing the killing, not the humans, you can make the robots not kill children, because you can, man kan alltså programmera dem att inte döda barn. Och det såg han som ett steg framåt, där man kan använda artificial intelligence till någonting positivt. Så hemskt som det låter. Men det där, men som sagt. It's the unknown brings a lot of fear. Mm. And I think that's quite normal. What you don't know, it's easy to be afraid of. But
maybe not to exaggerate, if you're afraid of everything, nothing will happen. You will sit and, and no evolution, no development will take place. Nykarleby Innovation Center won't be, you know, ni skulle aldrig ha grundat det här om ni skulle ha varit rädda. Ja. Eller vad? Finns det flera frågor nu ännu? Ja, jag heter Svart och sitt tyst, så jag måste fråga. Bra. Vad heter, vi har pratat jättemycket om innovationer och startups, och startups är ju jättesexigt. Sen har vi ju den här nejden, mycket företag som har andra generation, tredje generation. Vad kan det här unga innovationscentret göra för de företagen? Att inte det är ju bara startups som är innovationer, utan det kan ju också ske i de här etablerade företagen. Mm. Jo, jag skulle kunna ha en kommentar på det. Jag håller absolut med. Alltså vi som är också både stor arbetsgivare, vi är också stor inköpare av tjänster. Vi har innovationsverksamheten för oss är nu för tiden mest i nätverk, i olika ekosystem, tillsammans med olika partners. Det är väldigt sällan som vi har en solåkning och en kärna och en fantastisk idé någonstans. Tvärtom så försöker vi dessutom bygga upp system för anställdas innovationer, uppmuntras att det ska göras i team. Vi ser till att vi har ett nätverk av både underleverantörer och partners som vi också satsar i och investerar i så att de kan utveckla sina businessar, att vi är lika starka som hela vårt nätverk. Så från industrins och företagens perspektiv så är den här innovativa verksamheten jätteviktig, och det mesta av det så görs faktiskt tillsammans just nu. Och det handlar ju inte alltid om produkten, utan det kan också handla om nytt sätt att distribuera, ny affärsmodell, nya tjänster, nya sätt att leverera en underleverans och så vidare. Så att det är massa olika aspekter på innovation. Så jag tycker att den frågan är klockren. Var har vi bollen nu? Där flyger den. Hej. Hej. Det här, när ni skadar, vad skadar ni efter mest när ni anställer folk? Förutom CV. Jag har ett par rekryteringar på gång här, och naturligtvis ser man på CV vad de har för erfarenhet från tidigare, men väldigt mycket så kör jag på attityd, att och i själva intervjuerna, att hurdan är själva personen bakom, för det är personen man ska jobba med, så jag ser väldigt mycket nog till vad den har gjort tidigare, vad den har för kunskap, men också liksom vad det är för person som har intresse till gå vidare, vem den personen kan vara framöver. Usain Bolts slogan är talent is something, attitude is everything. Jag får is ofta, that about it? Ja, jag har fått ofta den här frågan också när jag har varit och hållit tal och föreläsning på sådana här events för studerande. Och då frågar de ofta att hur man ska liksom skriva sin CV också, eller hur ska man skilja ur. Och jag tror jag liksom när det gäller arbetsansökningar och anställningar och livet generellt, att vara annorlunda och sticka ut. När det gäller liksom en videoansökan, så de som sitter och pratar med en vit vägg bakom och rakt i kameran så här, så ser kanske inte så intressant ut om jag ska ha den för ett kreativt jobb. Om jag ska ha den för att vara liksom en kontroller och jobba så då kanske det passar bra. Så det beror ju förstås på vilken typ av jobb det är, men att gärna att man liksom har någonting, man gör sig annorlunda. En annan sak som jag ser på jättemycket också, förutom attityden på CV:n, är faktiskt vad de har för hobbyer, vad de gör annat. Att här idag så kanske inte kommit upp riktigt så mycket den här diskussionen om
helheten i livet och livsbalansen och vad annat man gör. Men jag tycker att det är en väldigt viktig del också att det inte jobbet som är liksom 24/7 som gäller. Då kör man i väggen förr eller senare, utan att man verkligen har andra hobbies som man får inspiration från, som man träffar andra människor. Och det är ju de här tillfällena som man ofta liksom får nya idéer också, när man rör sig utanför det här vanliga. Och man tankar en energi, man har ett avbrott från det här vanliga, man far ut på och motionerar och promenerar och sådär. Att då är det de här nya idéerna ofta kommer i de här andra situationerna än på kontoret. Så personligen så ser jag liksom ofta lite mer på helheten än vilka skolor och vilka betygen var där. Men det här andra brukar vara en grej som är mycket, mycket mer intressant också. Så i din CV, jag har hoppat fallskärm. Jag har hoppat fallskärm, jag tränar kickboxning, jag har 3 barn inom 2,5 år och lite sånt här, ett och annat. Tvillingar. Var är bollen? Bra. En fråga till Peter och Konrad här. Peter skryter på finska skolsystemet och den svenska skolsystemet är inte så mycket att hurra för, åtminstone man sida från finsk sida. Men när man ser på företag som kommer på börsen till exempel, så är Sverige långt före Finland. Och svenska företag har ofta den här målsättningen att okej, vi är över världen, vi kör hårt. Och finska företag, nu får vi 15% av finska marknaden så är vi nöjd. Vad beror det här? Beror det på pengar eller vad beror det på? Är det attityd eller vad är det som gör den stora skillnaden? Jag tror att svenskarna har närmare till USA. Och vi har mycket större inspirationer därifrån. Och där i USA är det ju liksom att de är ju världsmästare, även om de kanske ibland är lite sämre. Och svenskarna har lite så här finnen att vi gnager på och jobbar, vi gör jobbet. Och finnarna är väl lite mer nedtryckta på ett sätt. Så svenskarna har kommit lite längre i att liksom lyfta. Och när en lyckas, då blir det ju fler som lyckas. Att när liksom Angry Birds kommer ut så kommer ni se. Det finns ju massa finska intressanta bolag nu som poppar upp. Men det är någon som måste visa vägen och då kommer de andra. Jag vet ju, när vi gjorde hörlurarna, det finns ju typ 12-13 olika hörlursbolag nu i Stockholm. Och flera som det går riktigt, riktigt bra för. Så att det är ju det där att de ser och så inspirerar man. Och, nej, men kan han så kan jag. Det är, ofta är det så. Men alltså det är alltså attityd och så behövs det lite rollmodeller. Att inte det egentligen är det stundligare. Att det här, vi har lite att göra ännu. Men att om man ser på liksom det här vad som har hänt under de senaste 10 åren så har vi kommit ganska långt. Och det var ju därför vi startade Slush, var just för att fixa det här. Och det har sett ganska mycket utveckling på senaste 10 åren. Och det kommer massor med det här bra entreprenörer, bra företag. Så att det här inte det, på det sättet, det här behöver inte vara så hemskt oroar. Men att det här, det tar tid. Och det här, men att det är på kommande, det är på kommande. Ja, jag har förstått på Nykarleby Innovation Center ungdomarna att det inte här Slush Nykarleby på gång, va? Ni nickar lite. Ja, så att det där på ert eget sätt annorlunda. Ja. Så att Västerbacka kommer en gång till Nykarleby. Ja, det är ju nära. Var det följande fråga? Oh, hej, Tim heter jag. Vi jobbar på Gambit väldigt mycket med att innovera för våra kunders skull. De är beroende av våra digitala lösningar för att liksom ta sig framåt. Sånt. Och därför är det jätteviktigt för oss att vi håller den här innovationen uppe inom vårt företag. Att vi tillsammans hjälper varandra att inspirera och lyfta varandras idéer. Och det här gick ju jättebra när man var liten. Men ju större man blir, desto liksom svårare blir det ju att dra alla åt samma håll. Så nu skulle jag vilja fråga, vad är ert bästa tips för att upprätthålla den här inspirationen och innovationstakten
i bolaget. Börjar du, Stefan? Ja, mycket för oss handlar om att skapa förutsättningar och arenor, ett ställe där idéerna kan mötas. Vi har också för våra utvecklingsingenjörer så försöker vi att inte boka dem helt så att de har också tid till lite egen blue sky tid så att de faktiskt hinner också tänka på andra saker. Och vi jobbar igen, kommer tillbaka till det här med ekosystem och nätverkande. Vi är med i många Techs och Business Finland-projekt och så vidare i olika konsortium. Fast det kanske bara tangerar vår verksamhet för att vi lär oss något nytt. Och det är en sån anekdot. Min bror är musiker, yrkesmusiker och låtskrivare, producent och så vidare. Och han fick ju gå ganska snabbt från att man är kreativ med kompisarna och lite rödvin och kakor och roligt. Och kreativ nu och då till att vara kreativ mellan 9 och 5 varje dag. Med familjeliv, in i businessen. Hur skapar man processer, samarbete? Man måste ha en portfölj med idéer. Se vilka man ska utveckla. Hur ska man lyfta dem vidare? Hitta nästa skede för att göra dem. Och det, precis som allt annat, att man måste ha en pipeline av idéer. Och mer nu i den här nya världen så handlar det om fail fast. Att man testar någonting, ser, okej. Men man lägger inte bort det utan man parkerar det. För det kan behövas ett halvt år senare, mitt i allt. Så det är många sådana saker. Men det är en utmaning. Det kanske var 10, 20, 30 år som hade den där jätteidén. Under tiden så måste man jobba jättemycket på att... Det är i alla fall vår erfarenhet. Ni kommer från annan miljö, men det handlar om för oss att ge förutsättningar för idéer att mötas. Jag inte var väl Angry Birds första spel heller ni testa. Ja, 52. 52. Men ja, det är just det som är viktigt, att ha en liksom omgivning där folk vågar göra. Och sen just det här att man lär sig alltid mera genom att göra saker än att inte göra saker. Och just det här att då bara analysera och fundera, så okej, det är också viktigt, men ännu viktigare är att göra saker. Och det är liksom just hela den här learning by doing-biten, så det är många gånger mycket billigare att göra saker än bara planera att göra saker. Så det är liksom väldigt viktigt. Jag skulle säga, bryt rutiner, stoppa in nya spelare, alltså ändra teamet lite, inte helt men till en del. Lär dig nya saker. Det kan vara en hobby eller någonting. Res brukar också öppna upp sinnet, att du kommer ur ifrån det vardagliga. Och det kan ju inte, det behöver inte vara att man åker till ett annat land. Det kan ju vara att gå till lekparken och ha ett möte. Ha högt i tak. Alltså som ni båda sagt, att liksom ingen får känna sig dum i det här mötesrummet, utan den sämsta idén kan faktiskt bli den som knäcker med den lilla tvisten sen. Var fanns det en frågor eller blåser vi av så småningom? Is it true that you actually, Nazir, have your falafels here? That, yeah. that you can buy and eat Nazir's falafels? Yeah, actually. So you don't need to go home, I just want to say we have very much very good and yes, very and good Easter actually. And we have and special price only for you. Yeah, of course we have we have the discount already. But I thought that's why everybody is here, that they heard about this. they were not here for you, they were for Nazir's falafels. Yeah, we have made already, but we thought that they are going to come 300, 250, but maybe I see 700, something, 600. But of course we have something else of somebody hungry also, so he can buy from the kitchen there. You are welcome. Så att det där, som sagt, Nazirs falafels finns där. Var det så att NIC ville, ni hade någonting här på scenen nu ännu, eller vad, innan vi tar slutapplåden?
Ja. Och som sagt, gå hit hem, ryck oss i armen, prata, ta autografer, selfien, allt möjligt. Så det där, men här händer någonting ännu, ser jag. En mikrofon, ja, varsågod. Ja, det här vi vill tacka allihop som har kommit hit och minst och det här, alla gäster som har kommit och det här. Nu har vi har några lite gåvor vi skulle vilja dela ut. Det här. Så vi börjar med herr konferensiär. Jaha. Det här. Om du öppnar det så får du se. Är det pengar? Ja, jag vet aldrig, vi har ju mycket pengar. Här det här. Här ett hedersmedlemskap i NIC. Wow. Nykarleby Innovation Center. Honorary membership, world's best conferencier. The mighty eagle. Hey, tack, tack. Du slipper alltid in till Nykarleby Innovation Center. Alltid välkommen. Det är hedersbiljetten. Tack så hjärtligt. Nyckeln till innovation. Jajamän. Wow. Electrifier of the seas. Electrifier of the seas. Wow. Var nära att få komma. Tack så mycket. Tack. Tack. Social media expert. Industry leader. Last but not least, or actually not last, but coding sensei. Kyllönen. Yeah. Oh yeah, record setter. Och det här, all den blanketterna som ni har fått på stolarna, så vi har ju en låda ni kan lägga i om ni har fyllt i dem, så där på utsidan. Men det här, Kai. Vad är det här för en penna? Ja, vad är det här för penna? Ja, kanske vi skulle behöva skriva under hand i manigan en tag. Ja. Då vi inte gör allihopa. Ja, ska vi göra det? Ja, det skulle vara riktigt nice. Det här... Den här? Ja, pjäsen. Jag kan ta i den det. Men, tänker du liksom, jaha, ja, ja. Det där, vem behöver mest nu av de här, vad tror du? Vad ska man göra? Ska jag blåsa? Jaha. Men är det så här då liksom, att det här är käsipelja nu? Nå ja. Ja, just det, ja, hej. Vi hade ju ännu en grej. Ja. Det var en check vi skulle ge åt, eller var det ni som skulle få den, eller hur var det riktigt? Om ni, det där, är det Peter vi ska ha liksom med oss nu, för att det här är du inte förberedd på. Kolla här, det där, här har vi kickoff och det där, the mighty eagle. Vi skulle vilja ge dig lite pengar för det där tunnelbygget. Ja. Men det där, så, men vi är så rejl meningen här, så du får själv skriva summan där. Ja. Det där han på, så, ja. Ja. När inte regeringen nu riktigt, så kom här bara och skriv summan, så får du den, det sen av NIC på. Ja.
vi sitter nu skriva konto här, men det där, att vad vill du nu ha? Vad ska du ha summan? Nå, här, att hur mycket behövs det nu? Bravo! Här ska man ju skriva det. Där ska du skriva. Du skriver precis så mycket du vill nu. Ja. 15 euro! Om ni kan ge 15 euro åt det där, så blir tunneln färdig. Så att det där han 15 euro åt herr Västerbacka, så fixar sig allt. Hej! Tack för att ni kom. Härligt att ni var så många. Och som sagt, Nazirs falaf. You can also give an autograph for those who want to have falafel from you. Ja, det är en deal. Så att det där samlas, prata, och jag tycker att en gett kom upp på scenen nu här. Så får ni ge en riktigt redig applåd åt gästerna, och framförallt åt de här 7 ungdomarna som ikväll har grundat Nykarleby Innovation Center. Let it spread. De vågar, de vill, de kan. Följande generation är alltid bättre. Och så vill jag ändå säga tack åt Lasse och gänget där bak som har kört ljudet. Tack för goodness, tack för ljuset, tack för allting. Gå inte hem, stanna kvar. Fortsätt umgås och snacka. Tack ska ni ha för att ni kom. Jo, ännu en till grej, att jag fortsätter ju på FAF det här sen 9:00, så en återkom tid. Vi har speciallager. Only for Nick.